Hallå på telefonen. Hallå. Hej. Hallå, hej. Ja, hej, hej. Hur mår du? Bra. Ja, är du ljushårig? Nej. Är du mörkhårig? Mm. Ja, mitt emellan kanske? Mm. Ja. Ja. Har du långt eller kort hår? Långt. Ja, är du stockholmare? Nej. Nej, inte Stockholm. Är du verksam, eller ja, vad gör du till vardags så att säga? När du jobbar, vad gör du då? Ja, jobbar mycket. Ja, är det tv? Nej. Är det inom sporten? Nej. Nej. Är du lång eller kort? Jag är ganska kort. Ja, ja. Sjunger du? Ja, ibland. Det gör det, ja. Ja, men ja. Är det alltså Göteborg som är din hemort eller är det någon annan? Nej. Ja. Ja, det är Göteborg. Du är från Göteborg, men är det teater? Nej. Nej, men du sjunger i Göteborg alltså. Men och vi ser det aldrig på tv. Det är långt hår. Ja. Väldigt sällan. Som du är på tv:n. Mm. Mm. Men håller du på med teater? Nej, stå upp. Nej. Nej, men vad är du så att säga känd för? Vad är din genre? Ja. Är politiker? Politiker? Nej. Nej. Nej, men inte så långt bort ifrån politiken alltså. Utan för... Jo, jaha. Väldigt långt. Jo, men vad är du känd för? Men, alltså, med... Typ. Ja, jag är gift med en som är ganska känd. Du är gift med en, jaha. Är det inte honom vi borde prata med om? Det var riktigt dumt sagt. Du blev stressad. Ja, men vad gör du då? Vad gör du? Nej! Jag är ute! Aj! Aj, aj, aj. Ge oss en riktigt bra ledtråd nu så vi kan... Det var svårt. Ja, det var svårt. Men älskling, känner du inte igen mig? Är det Anna? Det är min fru! Är det min fru? Det är din egen fru. Det var riktigt rött, Dima. Det var det sämsta jag spelade med. Hur har de lagt upp detta med ägarna? Ja, det var mycket hemliga förhandlingar och Men grundar sig detta i att Ingmar bara har ett rätt och att de tänkte att nu ska han få sitt andra? Ja, jag tror det var lite så faktiskt. Men det var nog svårt. Tyke mot dig också, Anna. Borde det inte vara honom vi snackade med då? Ja, det här var olyckligt. Det var det. Va? Ja, det var väldigt bra, Anna. Det var lurigt. Efter det här kommer jag aldrig någonsin få en poäng. Nej. Det här var det bästa på länge. Kan du inte ens liksom höra att det är din fru? Du lär inte höra någon annan. Nej, jag hörde verkligen inte att det var det. Nej, jag trodde du skulle höra det direkt där. Ja, nu hör jag ju att det är du. Ja. Det är riktigt. Gör du det verkligen? Jag har ju pratat tid i helgen här och allting. Nu håller jag upp en tidning framför mitt eget ansikte här. Vem är jag som pratar nu, Ingmar? Är det du, Peter? Ja! Ja!